Då var vi äntligen här. Ja, och som vi har längtat och pratat om det här. Det har gått för lång tid mellan våra fiskepass tillsammans. Och det är sen vi gjorde i båten med jiggar i höstas som vi verkligen såg att vi verkligen tycker om att fiska med varandra. Ja, vi har ju känt varandra i snart 20 år. Fisket har ju liksom varit något som förenar dig och mig de senaste 15 åren. Med flugfiske och ute i vildmarken och ja, det har varit kul. Men vi har ju alltid vi har ju haft vatten som vi har velat fiska ihop väldigt länge. Som vi aldrig, men jag med småbarn, du med 2 jobb, jag 2 jobb. Vi har aldrig fått till det riktigt, men nu sitter vi här. Nu är vi äntligen här och ska få fiska tillsammans, slå våra huvuden ihop och verkligen se till att försöka hitta gäddorna. Och förhoppningsvis stora gäddor. Förhoppningsvis stora gäddor. Vi bestämde oss att vi skulle leta efter gäddorna grunt i grunda vikar där de käkar vad vi tror på är då vitfisk som skulle in och leka. Problemet som har varit är att det var badtemperaturer här för 2 veckor sedan. Och nu har vi haft lågtryck i 1,5 vecka som har kylt ner vattnet i, jag tror, närmare 5 grader. Så därför kom vi överens om att vi startar vårt fiske i grunt och så får vi se var det leder. Precis. Då är det bara att få oss att börja fiska egentligen, eller hur? Ja. Ja. Undrar fan vad det är för temp uppe i norra. Samma temp tror jag. Tror du det? Ja, där blåser hela. Oj, där är en. Det var en meterfisk där. Vart då? Den simmade, den här stod den. Simmade den vilken håll? Ditåt. Inte garanterat över metern. Det var inte den. Den första. En 90-fisk. Ja. 85-90. Bra där. Så. Brash. Boom. Boom. Jävlar snyggt den kom upp och tog betet. Fan, första platsen för idag. Fiska en lekvik. Gäddorna har ju lekt klart, men de är kvar här inne för att käka upp sig. För att abborren kommer in, leker, så kommer vitfisken in och käkar. Och då är de kvar här för att käka upp sig. Och det är då vi ska få dem förhoppningsvis uppkäkade donnorna innan de kliver ut på sina normala ställen. Sina liksom hemvister. Här är de bara på semester. Yes. Vi kör gummi. Maestro kör El Jerky. Så ska vi se vad som vad vinner på det då. Vad tror vi? Jag tror mer fisk på jerk och större fisk på gummi. Jag hoppas det är rätt. Jag tar gärna 2 stora. Jag tänkte jag fick ju störst sist så jag tänkte nu jag ger dig lite försprång den här. Ja, det är snällt av dig. Det brukar vara jag som var egentligen vann, men nu är det du som ja. Jag tänkte att folk är inte van att se sprattel i mina spön. Så jag tänkte nu ska du sprattla lite i spöet. Nej, hur fasen. Nu tar vi dem. Ja. Så när man går in och committar till en plats där man ska fiska så måste man verkligen lägga tiden. Man kan inte gå in och lägga 2 timmar eller 3 timmar. Utan man måste verkligen lägga tiden för att få den infon som man behöver för vidare fiske. Ja, och resultatet kom ganska egentligen fort för oss. För att vi fick en bättre fisk ganska snabbt. Mm. Och då trodde vi att vi var inne på rätt spår.
Bättre? Nej. Men lite bättre än den förra. Jo då. Det är nog en meterfisk. Vad typ är den kalibern? Nej, inte. Så tar vi den här. Är du med? Ja, nej, den där är inte med. Den där är metern. Är du med? Jag är med. En 7 i alla fall. På mitt fuskbete. Vad grejer du? Så, en helt okej fisk, 8 plus, jävla fin rygg, ska få simma tillbaka, var riktigt arg var han. Sådär, så var det fint. Boom. Jaha, börja bra. Fan, 103, 8 plus. Ja. Fan, vi tror vi är på rätt spår alltså. De är ju här. Vi har sett en meterfisk. Du bommar en, vi har fått 2. Så 3. Vi har inte varit här länge, vi har ju bara fiskat av en liten plätt. Det finns ju ganska mycket kvar att fiska. Jag tror det båda gott alltså. Ja, jag känner en bra känsla. Men det är det här som jag tror. Det har varit sjukt varmt. Så de har varit jävligt inaktiva och sen nu har det stabiliserat sig några dagar. Och nu har tempen legat i samma... Ja. Och jag tror det är viktigt. Gäddorna, speciellt stora gäddor, gillar inte de här jättehöga temperaturskillnaderna. Jag var här för ett par veckor sedan och då var det jättevarmt i vatten. Någonstans mellan 20-24 grader. Nu har det sjunkit ända ner till 15 grader. Och temperaturen liksom i luften också sjunker ganska länge under en längre period. Så att jag tror att gäddorna då, som Alex säger, har stabiliserats. De gillar inte väderförändringar. Och nu känns det som att de är på G och vill hugga igen. Så här är det båda för en bra dag. Jinx! Ja, det är bara jinxa. Nu kör vi. Jag ska inte missa nästa i alla fall. När vi fiskar av de här vikarna så vill vi liksom försöka och framförallt hitta de här små förändringar i nivån. Alltså, går det från 1 meter bara ner till 1,40 så är det avgörande i de här marerna och vikarna för var de stora fiskarna stryker omkring. Och man hittar dem oftast liksom upptryckta precis där det kliver upp mot lite grundare vatten. Där stryker de omkring och letar efter saker och ting att äta och förmodligen våra beten. Det var ju helt klart att fisken var precis vid de kanterna. Ja. De var inte uppe på det grunda. Ja, några små fiskar var uppe på det grunda, men de större fiskarna var samlade i de här potterna. Ja. Nej, fisk. Nu är det speeda upp. Lyft. Det är inte ofta man har följare här heller. Antingen kliver de på eller så men skiter det är ju de ofta så på de här jäkla. De bestämmer sig bara, då tar de. Ytterst sällan de är där. Och är de där och tittar, då behöver man ju knappt kasta på dem. För då är de bara av någon anledning helt ointresserade. Eller de är intresserade men de vill inte hugga liksom. Vet du vad jag ska göra nu? Nej. Ska jag dra en fisk? Gör det. Ja. Tack. Quick release. Quick release. Och här kom värsta betesdimmet. Ja. Nedanför här. Ja, jag ser det. Riktig abborrmat. Och det är 100% att gäddorna äter det där. Säkert. Du vet när det kommer, du vet om bam så tar de 2-3 stycken sådana där.
när de öppnar käften. Alltså jag tycker det är så sjukt om man skulle få fisk nu när man har stått och kastat så här. Det är det jag tycker är så konstigt med gädda. Alltså. Man står och kastar och kastar och kastar och sen när man typ börjar typ förlora hoppet. Då smäller. Så är man inte riktigt. Då börjar man prata och typ så här gå ur fokus. Men det är ofta då man gör någonting som är så här lite annorlunda mot vad man... Där! Men du vet det här med foten på elmotorn, det är en klassiker. Ja, för det är oftast att du gör så här. Typ upp med spöet och då bam! Så missar man den och så blir man lack. Fan, lär dig fiska säger man till sig själv då. Uppenbarligen så gör du någonting rätt när du flyttar foten till elmotorn. Nej! Var det fisk? Ja. Fan hände? Jag är så jävla sönderkäkad så jag kan inte avläsa någonting. Men den där är nog ny. Alltså. Han kommer ihåg på den här tiden vi var och fiskade öring här uppe. Vet du, vet du hur länge sedan det är? Du vet att jag var där i år va? Ja, jag vet inte, det måste vara 8 år sedan. 8 år sedan? Try again. 10 år sedan? Eller? Try again. Är det ännu längre? Jajamensan, det är 12 år sedan vi var vandra och fiska öring i de där kärnorna. 12 år sedan. Jag var ju där i år med barnen. Jag drog 27 öringar på en förmiddag. 27 på en förmiddag. Men fan, du vet med de här lätta grejerna. Vilka jävla strikes alltså. Det är helt sjukt. Du står där med 12 gram spö och bara, de är så jävla häftiga att ta. Och de smackar på de där småspinnarna som det vore det sista de skulle göra här i livet. Alltså. Sjukt roligt var det. Det är någonting med det här ljuset och... Bättre? Ja men vad? Va? Va? Jo, där. Är den bättre eller? Nej. Den var på igen. Den där gick på igen. Jag tappade den och sen bara släppte jag betet och så var den på. Sikt. En liten pajki. Får gå tillbaka. Ut med den. Kvällen innan vi satt och skulle bestämma oss för att fiska det här stället så såg vi på Google Earth att det fanns 2 stycken små potter innanför den här viken. Som vi bestämde oss för att försöka att ta oss till. Och det gick ju bra. Det ser ut som att den går en fåra där, alltså nära där. Och det går en, alltså så här också. Ja, du ser ju, det måste ju vara de där, ja. Alltså. Nu ser jag vattnet där inne, det såg inte jag tidigare. Ser du det? Ja. Här går det ju typ en fåra. Ja. Den måste ju gå emellan där liksom. Det går en fåra där borta också. Det är ju så här man ska bara komma in och så ser man en 17 kilos gädda ligga så här. När man bara så här, vi ligger här hela dagen. Bra. Nu kommer den. Jag kände det. Det går ju. Slänger bort den dit eller? Ja. 1, 2, 3. Ja. Då kan vi tvinga oss dit mer. Här är det stumt. Här är det. Och nu glev vi av något. Skam till den som ger sig. Dit vill vi in.
Vi ser det, det är så nära men ändå så långt borta. Nej, jag tror fan inte det här går alltså. Nu sitter vi. Ja, det är grunt här vet du. Är det? Ja. Det är fan land. Och sen, Där då? ja jag ska se. Nu är vi på land. Förstår du hur... Det är så lite. Nu börjar känna sig besegrad. Har vi Ja. tid så åker vi tillbaka och då tar vi med vadare. Dra in båten alltså. Så efter 6 timmars fiske i Maren så kände vi att vi ville låta den här platsen vila, för det var ett ganska litet område som vi har fiskat av. Så då tänkte vi åker ut på grynnorna utanför för att se om fisken har kommit ut där. Väl ute på grynnan så fick vi ju svar ganska snabbt. Det fick vi. Undrar om jag ska bara för sakens skull nu prova fiska tail. Jag vet inte vad du får köra alltså, för jag vet inte vart vi ska. Okej, jag kör. Jag tar högersidan där. Jag kör en McTail. Vitbukad black glitter pike. Nästan idiotsäkert bete. När en fisk väljer att ta en McTail då är den krokad alltså. Han ville ha. Ja. Det där är en 85 i alla fall. Ja. Tog 2 gånger. Nej, den kan fan vara 90 alltså. — 85 typ. 85-90. På en jiggen. Fan vad roligt. Ute på grynnan. Bam! Hej då! Fan, det är sent i år. Det ligger jättesent, vilket gör att de är oftast kvar, de är kvar i grunda vikarna när de ska vara ute på grynnor och djupkanter. Men nu hittar vi åtminstone en på grynnan. Så förhoppningsvis hittar vi mer, för det är fruktansvärt roligt fiske och fiska lite djupare. Så att vi hoppas på det, eller hur? Säger du, maestro? Jo men ja. Kamilovic. Kolla abborren. Vad en fin abborre. Ja. Följer den här. Kolla där då. Nej. Sten. Men det var abborrar bredvid. Men gräs. Det var abborrar bredvid. Var Såg det? ni inte abborrarna? Nej. Det är typ 3-4 stycken. Större kaliber av abborre. Mm. Men här går det garanterat stor gädda då också. Okej, är du med nu? Ja. Första kastet. Första kastet. Första kastet. Abborre. Abborre. På en 15 tums jigg. 15 tums jigg. Det den. Fan, det tog ett tag alltså. Jag bara, vänta nu. Det är någonting som inte lirar. Men jag skulle gärna vilja se dig ta en abborre på en 15 tums. För jag tror att den abborren, den fan är antingen dum i huvudet eller så... Felkrokad i ryggen. Ryggfen. Eftersom vi fick svar på grynnan att det fanns fisk där så bestämde vi ändå för att åka tillbaka, för att vi trodde verkligen att vi skulle få en stor fisk där inne, för det var stor fisk i farten och vi hade committat för planen för att vara inne i viken hela dagen med ett litet stopp för att se hur det ser ut utanför. Så vi åkte tillbaka till viken.
Ingen aning. Den känns ryckig dock. Ja, det måste vara liten. Ja. Den lossnar. Lossnar den? Nej. Nej, den är kvar. Ja, då är den liten. Ja, den stånkar ju som en stor. Var med hoven just in case. Fan vad konstigt, såg ut som ett snört. Det här är bra, den är bra. Den är bra. Den är bra. Vänder den till dig. Nej. Vi har haft ett set fiske ett tag och var ute och kolla grynner och branter och uddar och kobbar. Och kobbar kan vi inte gjort, för det är bara skärgård. Jag kollar lite överallt. Men så åkte vi tillbaka in i Grundviken här och efter 10 minuter fick vi kontakt igen. En helt okej fisk, måste jag säga. Jättefin, arg. En enda krokspets. Men det räcker tydligen. Det är inte ofta jag downsizar, men det hjälpte den här gången. Fan, det tar ju fler. Det kanske kommer igång nu. Och där stack den gädda. Där stack den gädda. Ja. Var det den som du såg? Ja, det måste ha varit det. Jag vet inte, den såg liten ut. En liten. En liten. På Jerky. Quick release. Boom. Yes! Stor. Åh jävlar. Jag kommer runt där. Är du med? Jag är med. Jag är med. Ja, den tog på en Muras mouse. Helt sjukt. När man säger det. Kanske måste veva jävligt långsamt. Inte så stor, men naggande god. Det är så min fru brukar säga. Ja. Den är inte så liten den där. Nej, alltså det är ju en fin gädda, men... Stabbig. Om man fiskar med Alex så fiskar man också med en kille som har en liten skev världsbild om större gäddor. Jag tycker en stor gädda är en fisk över 100 centimeter. Och Alex har ju fått rätt många över väldigt stora gäddor, så han får en liten skev bild på det. Som gör att vi dömer ner gäddor som egentligen är jävligt bra. Och det är inte det att jag inte tycker att gäddorna är fina. Det är inte det att jag inte gläds. Men min tanke är där borta. Så att det blir som det blir. Ja. Ja, då har vi fått 10 fisk nu. Ja. Och
3-4 diesel. Ja. Alltså för en första dag är det väl okej. Jag tycker jag. Jag är 2 meters fiskar. Typ en 85 och 90-95. Det är okej. Ja, lite. Ja, lite ja. Men roligt! Ja, några kast till så måste vi åka. Ja. Om vi ska hinna. Ja, eller... Nej. Det Det är ju tredje jag får. Jag tänkte så här, vänta nu. Varför får jag inget huvudskak? Men det följer med. Ja, det är bra. Och så gick den så här. Ja. Ja, Alex, fan, nu är vi klara för idag. Ja. Nu tar vi och brassar på lite burgare. Och tar en pilsner och reflekterar över dagen. Och planerar morgondagen. Ja, men det var en rolig dag. Jävligt rolig dag alltså. För mig, Sjukt fan, rolig. jag har inte fiskat på länge, så för mig var det jävligt kul att få lite ryck i spöt. Ja, fan, vi börjar lugnt. Värmer upp. Men vi har fått några fina fiskar. Alltså, så att jag är nöjd. Ja, grymt. Så dag 1. Vi fullbordade planen. Vi var i Maren hela dagen. Kämpade tappert med ett resultat som var helt klart godkänt. Absolut. Vi saknar den här riktiga toppen. Men jag är glad för dag 1. Men under middagen, för att fylla våra bensintankar, så kom vi överens om att imorgon, då måste vi ut på djupare vatten. Och det visade sig vara helt rätt beslut.